det är ju bra för ett län att bli synliggjort på det här sättet. Mm. Absolut. Vad betyder det egentligen, om man nu ska prata rent konkret? Det är naturligtvis väldigt fint och ärofullt, men betyder det någonting? Ja, det betyder också att vi kan samlas i länet. Vi får ju chans nu till en början ur ett barns perspektiv och presentera vårt län och vårt läns olika delar. Så det är absolut ett sätt att samlas runt och göra det på det här sättet. Och ni gav, för då ger man ju en dopgåva också, och ni gav en lite annorlunda dopgåva, eller hur? Ja, en vandringsled och en utsiktsplats som kommer att invigas nästa år, för det tar ju lite tid att färdigställa en sådan. Mm. Och det, ja, det är också ett sätt att synliggöra att vi har faktiskt flera mil vandringsled i vårt län, och här adderas det ytterligare en med en trevlig utsiktsplats också. Och nu är vi ju alla nyfikna på vad det blir för namn som kungen ska meddela här om en liten stund. Vad, rent personligen, Liselott, vad tror du? Har du några egna favoriter? Nej, jag vågar inte gissa. Och vad gäller hertigdömen då? Dalarna var ju kanske lite besviket förra gången när ni fick den stora äran, eftersom prinsessan Sofia kommer från Dalarna. Ja, jag tror att den som i vårt fall, när det blev Sörmland, så blev vi väldigt glada. Och det är klart att det finns andra som hade förväntningar och blev besvikna. Och så tror jag att det kommer att vara den här gången också. Jag tror det är naturligt att det blir så, tror jag.